bong, bang, bong. Hallå i hela ögon och välkommen till Bläff Niffle Nytt. Det är den 21 december, det är torsdag idag. Vi börjar se med sändningen här och berätta att det blev nästan kaos nere på Bläff Niffles torg tidigare idag. Håkan Stund blev väldigt bra mottaget av folket. Fan, så kan man väl inte skriva. Kan man säga det så? Stund. Skitsamma. Kurt Gunnar var på plats för att med Blaffniflis armé då var för att hålla kontrollen på all kalabalik som var där. Det gick jävligt bra faktiskt. Det enda som höll på att hända, det var att gubben Brock-Johan höll på att plöja ihjäl massa folk. Men han har byggt ihop en liten mojängmackapär som han byggde ihop i somras. Här är faktiskt en bild på den. Kolla på detta. Så ni såg den bilden där. Han körde då med den grejen. Och som tur var så var det inte någon speciell som blev skadad. Det var faktiskt bara Kent Sven som blev överkörd. Och han fick ingen hjälp eftersom sjukhuset är fullt. Så att, sånt är livet. Till andra nyheter. En lastbil fick extrem sladd genom krokpitskurvan tidigare idag. Den ligger någonstans där. Och tidigare i morse. Och i lasten förvarades 2 ton socker, 2 ton jäst och 1 kilo mjöl. Mjölet hade skapat liksom en liten rökridå, så att Bläff Niffles brandkår ryckte ut med häst och vagn. Även de hade slut på bensinen, så att de hade ingen bränsle till lastbilarna helt enkelt. Väl på plats så tog det hand om lastbilschauffören som fick ett litet rum på sjukhuset. Han hade vrickat nacken. Han hade vrickat nacken och led och brutit ena örat. Så att, det är bevis på att andra är mycket viktigare än Kent Sven som inte fick ett rum. Men det är livet. Är man Kent Sven så är man Kent Sven. Då är det bara som det. En fobik. Dagens bild, den kommer ifrån den undersköna donnan Yx-Olga. Hon är så jävla sexy. Hon har gjort sig fint inför julen. Och här kommer bild. Hon kommer nog fan av mig få hugg till julen. Det kan jag säga. Jävlar. Över till vädret. Tekniska problem. Mögvädret.